Då ska jag göra en egen kurs av kursmodellen VG. Så jag klickar in på kursen och så går jag till säkerhetskopiera. Finns under kursadministration. Och jag går direkt till sista steget. Och fortsätter. Och här hittar jag säkerhetskopian. Och den kan jag återställa. Och här kan jag gå då vidare. Och det som är viktigt är destination. Så jag går förbi första steget. Och här är det viktigt återställ som ny kurs. Och då ska vi välja Vasa och då borde vi hitta Vasa gymnasium som kategori. Och så går vi vidare. Här kan jag redan ge kursen ett nytt namn så att jag ser skillnaden på kursmodellen och på den egentliga kursen. Och så här. Och jag går tillbaka och så borde min kurs i Moodle vara här först. Och det här är då en kopia av modellrummet.